Så, då är det tisdag förmiddag och snart har upp och jobba lite. Jag har kört ganska hårt det senaste faktiskt här nu. Med kombinerat distans och intervallpass igår med Gillman. Lång uppvärmning. 4x5 km i oerhört trögt före och, eller oerhört ibland, men trögt i alla fall. Och sen det längre nedvarvning efteråt. 3 timmar totalt. En halv timme på eftermiddagen. Och så 5x6 minuter nu. På morgonen här. Och så lite skidlektion igår. Och så har vi ikväll också. Så det är fint. Kul med lite sånt. Och är det någon som har en önskning man får köra lite tekniklektion, så hör gärna av er till mig. Mina kontaktuppgifter står här nedanför i filmens beskrivning. Så det blir bra om ni... Så det är bara att kontakta där om ni känner för det. Vi ska hoppa in i duschen lite snabbt här och sen upp och jobba då. Trillevallen och köra. Jag gjorde ett försök att åka över fjället bort till Hilsestalen, men det blåser lite för mycket och det blev mer snöpulsning än vad det blev skidåkning. Så jag valde att vända upp i Grovfjället eller vad det hette. Och pulsa tillbaka till Trillevallen och nu håller på att snurra runt på leden här. Kört i lite drygt 2 timmar nu. Ska försöka uppåt till en halv i alla fall kanske. Grundtanken var lite längre på 4 timmar. Vi får se hur jag orkar. Känslan för dagen är sådär egentligen. Det är inte mycket bero på att det var svåråkt, men det känns inte riktigt jättebra tekniskt. Och går känns alldeles trögt, så det är, vi får se. Helt enkelt, jag har gnetat på ett tag i alla fall. Jag har inte hetsat på allt för hårt. Försöka njuta av naturen, det var fint här i alla fall. Helga. Det är fint på fjället också, men ibland blir det för jobbigt för att njuta av det helt enkelt. Vi får se, hoppa i det här istället. Kanske köra lite tjuvträning för trilleturen här. Kanon! Det här är annat. Ute på Årefjällsleden igen här. De har tryckt till, eller pistat, spåret här när jag var inne åt lunch. Och nu ute i skymningen ska försöka ta mig runt Grovfjället. Jag för mig är det här massivet som är här framme. Jag har pannlampan med mig ifall det skulle ta längre tid att beräkna det. Jag räknar på att det ska vara en tur på en 2,5 mil typ. Och det borde hinna innan det blir allt för mörkt. Men nu släpper vi på fint här. Utför. Fantastiskt! Herregud vad fint det är. Kolla va. Fotfjället i bakgrunden. Och en flock renar där uppe. Svinkland var inte så bra. Där har vi dem.
var färdiga för idag. Just under 6 timmar blev det. 5:50 typ för dagen. Så fluga. Stämplar ut för idag. Kanon här på dag 1 på Camp Ottsjö. Så, dag 2 här på ett litet miniläger i södra Årefjällen. Slash Ottsjö. För tillfället befinner jag mig på Vålåns Holmenkollens spår. Med facit hand borde jag kanske väntat lite innan jag gick ut här. Det är helt nypistat och därmed ganska löst. Och nypistat är inte alltid så bra som det låter. Den ska ju gärna ligga och frysa på ett tag. Det har det inte hunnit göra här innan jag kom ut på det. Så ja, det var det. Förbakningen jag får fint i alla fall. Verkligen fint här uppe. Jag har lågt det här spåret innan, så det var kul att prova det. Det känns som man har åkt den allra flesta spåren i Sverige nu. Så det är spännande att hamna på nya ställen. Det är ett kanonfint spår det här. Väldigt fin omgivning och miljö. Lite mycket genomslag kanske för att, med tanke på hur mycket snö det är här. Men här uppe var det bättre. Klart bättre. Så det får vara nöjd med det helt enkelt. Jag ska kliva på här så det blir våffelunch sen in på fjällstationen. Det blir kanon. Riktig Vålådalen dag helt enkelt. Stugan igen här. Här är mitt pick och pack. Säng. Camp Ottsjö. Och så här ser det ut utanför. Det syns väldigt dåligt. Men vi har varit inne i den här stugan tidigare så ni vet hur det ser ut. Så börjar jag göra lite middag här åt oss. Det blir rotfrukter och någon typ av protein på det. Det blir fint. Det är bra. I alla fall ytterligare 5 timmar idag. Träning. En ganska... Eller ja. Ganska. Hallå? Hallå, nu kom de. Vadå? Jag gör film. Nej, men det blir en ganska fin... lite fin tur i förmiddag så här. Och så lite skate på det nu på kvällen. Eftermiddagen. Efter att ha tryckt 7 våfflor tror jag och 2 koppar kaffe. Det var fint. Överprisade våffel. En våffelbuffé. 115 kronor. Då får man trycka på helt enkelt. Vad hittar ni för protein? Det blev korvar. Korvar, det blir kanon. Sa du att det är fiskbuffé? Nej, men Sara sa det faktiskt. Ja. Kanske gå dit. Ottsjöpizza. Nej, men korv och renbam, så är det fint. Korv och rotfrukter blir kanon. Vi kör på det. Ja, utsikt över fjällen. Blåser idag ganska mycket. Så... det blir lågland idag. Har ut på en skaptur. Jag vill uppe på 2:15 nu här, så åker jag tillbaka mot Ottsjö igen här. Det här är milläget sista pass. Jag kör lite styrka ikväll hemma i Östersund igen, tänkte jag. Sen är jag tillbaka till verkligheten imorgon och jobba. Det har varit riktigt trevlig vistelse här i några dagar. Skönt med lite miljöombyte. Träna i fjällen. Det är fint. Ja. Nu ska jag avsluta detta faktiskt ganska kuperade startpass som det blev.
Vi är uppe på en 800 höjdmeter nu här på dryga 2 timmar då. Så det är fint. Stabilt. Inför våren. Jag måste koncentrera mig ut för det här. Så hörs vi hemma sen. Så, på väg hem från gymmet här. Och det får avsluta min träningsvecka här. Som har innehållit då ett 2,5 dagars långt läger i Ottsjö för min del då. Och fått till ryggandet ganska många timmar. Måste ändå påstå faktiskt. Även avslutade veckan på gymmet. Nu ska jag hem och käka. Så det blir fint. Men jag tror faktiskt att jag stänger igen den här vloggen redan nu, även om det är en dag kvar i veckan. Men den kommer inte bli lika spännande. Så tackar för mig. 22 timmar in i backen den här veckan. Det är en spark också. Lite jobbank imorgon då. Det är nästan som det ska vara. Tack för mig. Hörs nästa vecka igen. Tja.